kudde i januari och det är, ja, det är väl lite höstligt ute. Vi har inte fått någon snö nu. Men det är våras förröj. Ja, det kan man gott säga. Det är våras för, vad blir det, 39 gången. Det är inte lite det du? Nej. Jag tror det var 74 vi startade här i hallen. Och då var det rätt så spännande, därför att då hade vi modell. Så sen, vi kom en naken kvinna med in och satt in hörna med ryggen utåt för all del. Och sen stod de jag hade som elever då, de stod i en cirkel runt om och målade. Så att det blev rätt mycket en tid, eller en publiksuccé. Jag vet inte vad vi hade, jag tror vi hade en 600 besökare. Med en tulpan i handen och ett hjärtligt skratt hörs. Vad gör du här nere? Ja, jag är en av konstnärseleverna som ställer ut idag. Men du brukar ju lära unga sjunga. Ja, det gör jag det också. Med stor passion, men jag har även passion för att måla. Har du gått på konstskolan? Ja, jag har gått konstutbildning för många, många år sedan i Malmö. Gick jag, och det är inte många som vet. Sen la jag det på hyllan, egentligen när jag skulptris, för jag älskar att skulptera. Så jag skulle egentligen haft med några skulpturer idag, men det har jag inte. Hur är det att nu gå på skola? Du själv har skola. Ja. Yeah. Kan du vara tyst? Nej. Det kan jag inte. Det var det här hjärtliga skrattet jag skulle visa er. Det är ju roligt. Men vad är det för sorts tavlor du målar? Här är någonting här bakom. Vad föreställer det? Du, alltså det är ju upp till, denna kallas ju glädje i manegen. Och den andra känns som, vad ska man säga, himmel från ovan. Ja, du tittar ner över det gröna. Ja, du så. Och där är det, ja, hav. Så det är mycket glädje så. Jag älskar färger. Jag har egentligen en period nu just nu som jag målar egentligen bara träd. Men så sa Roy, nej, det får du pausa med. Nu är det något annat. Så, du får ta dem som är enhetliga så. Så att jag har väldigt olika stil. Och det är, ja, perioder och hur man mår och vilka färger man dras till och så. Nu ska du lycka till i framtiden, även med sången. Ja, tack så mycket! Du, kan vem som helst vara med i detta? Ja, i princip kan man väl säga det. Alltså, men man ska ju ha ett intresse för måleri som inte vaknar när de kommer till mig, utan som de här ska ha med sig. Alltså. Det har vi ju rätt mycket spritt i Landskrona. Tack vare att vi har haft borstödsgreven i med sina utställningar och borstödsens konstförening. Och det har ju gjort att det har gått in i allmänhetens medvetande att det finns bildkonst. Och att det är en internationell befäls. Ja. Vi har kommit ner i hörnan här mot kassakroken och längst ut där, där har vi Inga-Lill. Hur kan det vara du här idag? Ja, jag ställer ut mina tavlor. Har du målat länge? Ja, ungefär 10 år. Och gått hos Roy hela tiden? Gått hos Roy hela tiden, ja. Var får du inspirationen ifrån? Ja, lite fantasi, lite bilder, naturen kanske ibland. Väldigt mycket färg tycker jag. Jag tycker om starka färger. Du får inte det för era resor, för jag vet att ni är ute och reser rätt så mycket. Nej, inte direkt. Det tycker jag inte. Faktiskt. Så du har inte staffliet med när ni är någonstans? Nej, jag har faktiskt har jag en liten färgask med, och någon liten panå. Men det har inte hänt något särskilt. Jag har inte målat något speciellt. Nej. Har du varit med på alla vernissagerna hittills? Jag har varit med i dessa 10 år, ja. Och det var en vecka nu? Ja, nu var det en vecka. Det brukade egentligen vara över en helg. Men nu har vi fått en hel vecka. Så passa på och titta på det, och missar ni det så finns det igen nästa år. Håll ögonen öppna på
tidningar och på Landskrona direkt, så ser ni när det är. Tack så då. Vi är alltså nere i konsthallen i Landskrona och här är då vernissagen på de som då har gått 2011. Kommer det en ny klass nästa år? Ja, det får jag väl hoppas. Det enda som är lite tveksamt är att jag blir inte yngre och yngre. Och när en 10 år framåt i tiden vågar man väl spänna. Det får man nog göra. Ja, i den andra hörnan på konsthallen, ner mot Vallgraven, där träffar jag Alexander Halldén. Vad gör du här? Ställer ut mattor. Jag måste fråga, vi har en sån matta hemma. Var kommer de ifrån? Hur har du fått den här idén? Ja, idén kommer väl ursprungligen från att jag gick i målarskola hos Roy för 15-20 år sedan. Och sen har jag jobbat med mattor i största delen av livet och tänkte kombinera konst och mattor. En sån här matta, hur kommer den till? För den gör man ju inte här ute på Årstahusen, håller jag på sig. De görs i Indien eller Kina eller Nepal. Och tillverkar man dem? Man handtuftar dem i akryl mestadels och vissa handknuts i ull. Det finns lite olika varianter. Tufta, vad är det? Ja, det är en teknik där du har liksom en, så ut som en liten pistol där man skjuter in garnet från baksidan av väven. Sen klipps mönstret fram, kan man säga. Och sen skickas de till Landskrona? Ja, och till resten av Sverige. Är de tåliga? Ja, det är de. Ja. Har du nya mönster på gång? Jag vet att de vi köpte, det var kinesiska mönster på den. Ja, okej. Okay. Jo, det är nya mönster på gång. Men det dröjer kanske ett halvår innan de är landade i Sverige. Så jag tycker faktiskt att ni ska åka och titta på de här mattorna. De är helt fantastiska. Och det är alltså en äkta matta. Målar du någonting själv eller gör du någonting själv nu? Jo, det gör jag. Jag håller på. Men jag brukar jobba ungefär en 7-8 år mellan varje utställning. Därför att jag vill ha ett material och välja ut ibland för att ställa ut. Jag ställer inte ut allt vad jag gör. Eivor, det här utställningen som är, har du någon favorit om man nu får ha det som lärare? Nej, det har jag inte. Vi delar inte upp betyg heller alltså. Ibland strör jag rosor, men det kan drabba vem som helst. De kan få en törn också? Ja, det kan de få alltså. Och den bär de med pepparhet. Tack ska du ha, det var trevligt. Och hoppas det här 10 åren framöver blir utställningar. Ja, det får jag hoppas jag också.